Hallå, Samir Kandlik, tränare i Skellefteå FF. Det har gått hyggligt i inledningen, men publiken sviker. Hur ser du på det? Ja, det är klart att det är jättetråkigt att det kom så lite folk på matcherna, men vi ska försöka spela ännu bättre fotboll och göra ännu fler mål och verkligen göra allt vi kan för att publiken ska komma och stötta oss och se oss, för att det finns ju mycket potential i det här Skellefteå FF-laget, och ja, vi kommer jobba på bred front för att få hit mer publik, helt klart. Ja, men alltså mer publik, du har aldrig varit någon publik i Skellefteå, och sen har möjligen varit uppe i motsvarande jättan, då var det 3000. Jag menar, tror du att Skellefteå-publiken kan vinnas även om det går bra för er? Absolut, och det är ju vår förhoppning att, jag menar, går det bra för laget så kommer publiken. I fjol hade vi ju, jag tror, 2 eller 3 matcher då vi var uppe i 650 pers, så vi ska ju fortsätta jobba på det, men... Du tror på publiken att det kommer? Absolut, ja, jag är positiv. Tack för